I am the actor soldier boy. You are now listening to Super Sex 420. Oh! Wow! Sick, det var det fan, ja. Var det nice eller? Det var rätt nice. Oh, den var fett nice. Boom! Perfekt vinklad allting. Nice. Tack. På vänster sida av sajten. Sidan närmast oss. Yeah. Och så kan jag försöka hoppa ut genom fönstret och kolla om de kommer fram. Ah, han sitter på, längst ner, han går ut, han är utanför. Det är en till inne, han kommer komma bakom dig. Jag lovar, han kommer komma bakom dig huset. Fuck, 30 sekunder, let's go. Nice. Det var så sjukt! Såg min fucking hitmarker också eller? Ja, det där var fan sick. Nej, det där var fan next level shit alltså. Den är riktigt jobbig den här micken alltså. Det blir svårt. Jag försöker gå upp på taken, okej? Okay? Jag försöker snipa ner dem, jag tror inte det är bra om alla vi springer. Jag bashar två! Oh my god. Nej. Var det nice feeling eller? Fan, du är god mode just nu. Time. Oh my god.
Nej, fan, det känns inget bra alltså. Jag tror det här är fel. Men let's fucking try it out, bro. Aj! Oh my god! Oh my god! What ser the du? Fuck? Jag hade rätt! Hur sjukt var det där? Jag vågar inte hoppa. Men jag tror snarare jag ska försöka se om det är en steg här. Jag trodde jag skulle falla neråt. Nej! Hål! Så landade jag på kanten istället för stegen. Vill du testa den vägen eller? Oh my god, är du där nere? Nej, hallå? Vejsan! Oh my god! Åh oh, nej, är du där nu så har du garanterat en rocket launcher. Spring! Oh my god. Oh my god, det var typ det snyggaste jag sett. Jag måste kolla killgammal posa. Ja. Oh. Oh my god. Hejsan. Hoppa ner. Nej. Oh my god. Det är det sjukaste jag har varit med mig kolt på. Antagligen B då. The silence is so loud. Fan, han gillar att snacka. Mm-hmm. Han ska baja och sen missa den. Det var fan riktigt illa alltså. Ja. Det är fan hemskt. Är han uppe eller nere, vet du? Jag misstänker att han är nere. Som uppe. Eliminated. Yeah. Axis win. Kolla vad jag skrev. Det är fan läskigt alltså. Jag tänkte säga att det är läskigt. Det är fan läskigt. Jag sitter fast. What the fuck? What the fuck, du typ ding. Din gubbe la sig ner och choka sig själv. Den är sjuk alltså. Yes! Varför har de tagit bort Bash från COD-serien alltså? Kanske vi råkar köra. Сити смог дал. Даю. Да, все. А, наша, все, отлично, парни. Почему пелс? Джангл, молик, дал, не ходи! Why RNG is AFK? You got to smoke a cigarette. Nice. Зачем? Петух 2000 стоит. На то! Okay, what the fuck? They all lived. Fucking idiots. What the fuck? If all of your team leave, you win automatically one round, so good job guys, good job.
What? Va? Det är ett jävla flygplan, vad är det här? Jag ser inte ens zombiesarna. Fireboss zombies, kul. Är det för mig det är jätterött just nu eller? Nej, det är för mig också. Ser du ens zombiesarna? Ja, det är på ett flygplan och dödar från ett flygplan. Varför är det ett flygplan för? What the fuck? Nu är jag tillbaka då.